igen nu, Timme! Gå in, Åke! Gå in! Lätt! Gå igen då! Nej nu då för fan! Kom igen då! Kom igen nu då! Ja, Åke! Kom igen då! Tryck! Tryck då! Tryck då! Tryck! Tryck då! Här kom den upp sig gleden nu. Ja. Jag räknar det som ett nästan. Det var riktigt snyggt faktiskt. Jävligt cool faktiskt.